Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Music Box, eller Skuggor ur det förflutna som det heter på svenska. Ett amerikanskt drama från 1989. Jessica Lange spelar huvudrollen som en advokat vars invandrarpappa blir anklagad för att vara en nazist under andra världskrigets slut. The men brought this morning. I don't know nothing about. I work in the mill. I raise my kids. It's my country. I've been here 37 years. And now they want to take my citizenship away. I'll show you. I'll show you. Well, this Michael J. Laszlo must have lied when he went for his citizenship, Papa. He's accused of war crimes. This is Jack Burke. He's from the Office of Special Investigations. Mm-hmm. How do you do, Mrs. Talbot? Want to go in? Mr. Laszlo. Mike Laszlo. My father. Look, this is a mistake. You've got the wrong Michael J. Laszlo. Like hell we do. I beg your pardon? We don't have the wrong man. I didn't do any of this. That's not me. I'm a citizen. I'm a good American. You're a good American, Mr. Laszlo. This country's in big trouble. Hon tar sig an fallet säker på att de har fel person. Största delen av filmen utspelar sig under rättegången. Och det ska nog sägas att om man inte gillar den typen av filmer så är inte denna något för er. Det är en typisk rättegång och inte någon av de bästa rättegångsfilmer jag har sett. Ett stort problem jag också har är att hela rättegången verkar gå åt att presentera hur ond nazisten var. Men ingen tid läggs åt att försöka bevisa att pappan är just den personen. För mig känns det lite konstigt. Fast å andra sidan så är jag inte insatt i det amerikanska rättssystemet på 80-talet. They march us to the Duna riverbank, Danube, by bridge, Lansit, to a field. Many people there, Jews. Mishka say, all you get bath, water cold, kill fleas. They tell us, stand close. We stand close. They take wire, they wrap wire around us, two group, very tight. They move us to the edge of bank of river. Mishka say, sorry, we no got enough the bullet. He take pistol, he go behind my Clara. He say, one for you, pig. Shoot. He come behind us. He put pistol to my father head. He shoot. And they push us in Duna. Filmen har en del kända namn i rollistan, såsom Armin Mueller-Stahl som pappan, Michael Walker som Langs bror och Frederick Forrest som åklagaren. Överlag är skådespelarna bra, men ibland känns Forrest vara lite udda. Our country has always tried to be a haven for those who have been persecuted, and after the war we let in thousands of its victims. But unfortunately, we also let in some of the executioners. The war was almost over. We were in Germany and the Russians were crossing the Hungarian border. But the Hungarians were still killing their Jews. They turned the fucking romantic Danube into their own shade of blue. That's what was happening. Some Hungarians, not my father. Maybe you should go down to the riverbank, Anne, and look into the water. Maybe you'll see your face. Armin Mueller-Stahl är en östtysk skådespelare som efter att ha blivit svartlistad i Östtyskland först flyttade till Västtyskland och sedermera till USA. Där är han nog mest känd som pappan i Shine. En roll som han blev Oscarsnominerad för. Men detta var faktiskt hans första Hollywoodfilm. Kirk Douglas och Walter Matthau var intresserade av att spela rollen. Men regissören Costa Gavras gav den till Stahl. Då han sagt att han velat jobba med Costa Gavras ända sedan han såg regissörens fantastiska film Missing från 1982. Filmen är inte dålig. Däremot är den inte heller särskilt bra. Den har några riktigt bra scener och även om det inte räcker till att rädda en hel film, så blir jag så pass berörd under dessa scener att jag ger filmen en marginal rekommendation. Som helhet är den välspelad och stundtals engagerande, men också rätt platt film, som aldrig riktigt vågar ta ut svängarna. Betyget
blir en svag trea.